Migrationsverket har gått ut med att det har fått in ovanligt mycket ansökningar om medborgarskap, och samtidigt ser vi på statistiken att vi slår rekord efter rekord i antalet beviljade medborgarskap. De här siffrorna ska jag och Dick Eriksson gå igenom idag. Just det, precis. Man kan sammanfatta det med att nya medborgarskap har beviljats i allt snabbare takt sedan år 2000. Och det är ju inte få medborgarskap det handlar om. Nej, det är det inte. Och det är precis som du sa här, Migrationsverket då, talat om att de har fått in ovanligt många ansökningar om medborgarskap. Mm. Det har kommit in 6-8 000 fler ansökningar under hösten än vad vi hade jämfört med våra prognoser, säger då en sektionschef hos Migrationsverket till SVT. Varför tror du att de har fått in så många fler nu? Ja, en anledning kan ju vara det att Tidöpartierna har pratat mer om medborgarskap och lyft medvetenheten om det, och också då att man säger att nu kommer kraven att skärpas. Mm. Och då kan det ju vara så att en del vill komma över det innan kraven blir hårdare, så att säga. Men en annan sak är som också framgår av SVT-reportage där, är ju att de som kom hit då 2014 till 2016, den här väldigt stora vågen, de har nu uppnått den tid i landet som krävs för att kunna ansöka om medborgarskap. Ja, det är ju intressant, för man tänkte ju att migrationsvågen där 2015-2016, att det liksom var det största, och nu ska alla de få medborgarskap. Exakt, det blir liksom svallvåg efter svallvåg utav det här. Och det som har varit dumt med debatten, att man pratar bara om ett års siffror i taget. Ja. Som om när det året är slut så är det problemet borta. Men det är ju inte det, utan det följer ju en fortsättning på de människorna som är i landet, hur de sköter sig och så vidare. Va? Men tror du att det handlar också om, med migrationsdebatten, man har ju pratat mycket om att högern har pratat om att man ska kanske kunna dra in uppehållstillstånd vid kriminalitet och alltihopa. Det är väldigt svårt att bli utvisad om man har ett medborgarskap. Exakt. Det är ju framförallt det medborgarskap gör, det är att det är idag i stort sett omöjligt både att dra in medborgarskap och att utvisa någon som har svensk medborgarskap. Då är vi fast med dem. Ja. Det är den största förändringen mellan uppehållstillstånd och medborgarskap. Ja. Mm. Ja, och om man gör då en nedslagning i vad som har hänt, så är det sista statistiken från Migrationsverket om beviljade medborgarskap under april månad, för att titta på liksom vilka människor är det som beviljas. Och då är den största gruppen från Syrien, Eritrea, Afghanistan och Somalia. Mm. Är de fyra största länderna, medan övriga är den andra halvan. Va? Ja. Så att det är en signal varifrån de människorna kommer som beviljas medborgarskap. Och det här visar ju också hur många det är. Jag menar, bara Syrien är 831, övriga 2234. Alltså det är flera hundra på varje. Och det här är bara en månad. Ja, det är en månad, ja. Precis. Ja. Så det är en omfattande beviljande här. Och det här är då åldersfördelningen. Den finns väl egentligen inte så mycket att säga om. Jag tog fram den för att kolla om det var väldigt många 65-åringar, för de går ju direkt in i pensionssystemet och svenska skattebetalare får pröjsa, så att säga. Men den andelen har inte varit så stor under de här 22 åren då. Nej. Utan det är mest i yrkesverksam ålder. Så att den är väl inte så mycket att säga om egentligen. Det är väl bara det här med att man pratade om alla de här barnen. Ja, just det var inte så mycket det. Barn. Nej, det var inte det. Men det här är ju den riktigt stora nyheten, eller vad man säger, förhållandet. Ja. Och det är ju det att vi ser det att från 2000 då låg det lite grann över 40 000 beviljade medborgarskap. Nu är det mer än dubbelt så många då 2022. Alltså 92 225 stycken, och de pratar om att det kanske kan bli fler i år till och med. Ja, enligt ansökningstrenderna så skulle det kunna bli det då. Mm. Och totalt är det då 1 139 000 som har beviljats medborgarskap i Sverige. Tror du att det kommer att staplarna kommer fortsätta uppåt? Nej, det är ju det som Tidöpartierna nu har pratat om, att man måste ha hårdare krav för att kunna bli svensk medborgare. Mm. Och i alla fall Sverigedemokraterna vill ju att man ska kunna ompröva beviljade medborgarskap, till exempel om man har angivit felaktiga grunder när man fick uppehållstillstånd. Då är det ju frågan, ska man verkligen behålla ett medborgarskap om man också har fått det då. Men det är ju sånt där som får avgöras under den här mandatperioden då. Ja.
Ja, man får ju se vad som händer, för man blir ju lite det. Man tänker ju som sagt, som vi pratade om innan, man pratar alltid ett år framåt i politiken, men sen så, ja, de som kom 2014-2016, om de kommer nu här 2022-2023 med medborgarskap. Precis. Nej, det är en kraftig ökning av antalet medborgare. Tror du att det kommer gå att stoppa den då? Det handlar ju om politisk vilja. Mm. Det gör. Och därför skulle man kunna prata om moratorium i ett latinskt ord för att tillfälligt pausa, göra ett uppehåll, fördröja. Ja. Och då är det ju lagen om svenskt medborgarskap. Och där skulle man ju då kunna pausa förvärv av svenskt medborgarskap genom anmälan eller ansökan. Mm. Och jag tycker att det vore någonting regeringen kunde göra en snabb lag och få riksdagen att anta det. Att tills de nya kraven är fastställda så borde inget medborgarskap delas ut helt enkelt. Mm. Och då är det viktigt att man har med de som är anmälan också. För det var ju så den här mördaren som mördade på gymmet fick medborgarskap. Det var därför att han var då en yngling och då räcker det med att anmäla. Då är det ingen prövning mot polisregister och så vidare. Alltså. Det är när man ansöker då som vuxen. Fallet bevisar ju verkligen hela grejen. Ja. Att han fick den där, han var ju dömd för brott tidigare. Mm. På rymmen för mord i ett annat land. Ja. Och så får han svensk medborgarskap. Pang! Present för att du mördar folk här. Ja. Nej, det är så groteskt så att man kan storkna. Så att därför måste man ju verkligen se över den här lagstiftningen, skärpa reglerna med vilka krav som gäller. Och då är det viktigt att man har med just det, att det gäller inte bara ansökan utan också anmälan enligt den här lagen. Och tills vidare ett moratorium tycker jag skulle vara väldigt intressant om det kunde införas. Det skulle ju visa på det här paradigmskiftet man har pratat om, att då skulle någonting hända. Mm. Tror du att vi kommer se det då? Sverigedemokraterna har ju pratat om att kunna liksom dra in medborgarskap och alltihop om man ljuger. Moderaterna, Kristdemokraterna, Liberalerna, kommer de våga införa en sån här undantagslag? Ja, alltså, här handlar det ju, tror jag, om hur hårt Sverigedemokraterna driver på. Mm. Och om opinionen också finns med, att den gör sig synlig. Va? För det är ju det som har varit ett problem under lång tid, att det här är obehagliga frågor för många att prata om. Mm. Att man fattas som snål om man inte vill ge människor medborgarskap med flingorna på morgonen. Liksom. Mm. Här gäller det att vi liksom tar det här på allvar. Att människor förstår att det här är väldigt viktiga beslut och de är väldigt svåra att ändra sen när man väl har fattat beslut. För det är det som är meningen. Det ska inte vara enkelt att ändra hur som helst sen. Så därför är det viktigt att reglerna är korrekt utformade från början. Mm. Ja, vi får se om regeringen tar tag i det. Man hoppas ju det. Om vi går mot ännu ett rekordår på medborgarskap. Migrationsverket har som sagt fått in rekordmånga ansökningar. 6 000-8 000 fler än vad de trodde att de skulle få in. Ni där man får kommentera vad ni tycker. Tycker ni att man ska ha en sån här undantagslag? I sådana fall får man väl gå in och tjata på regeringen. Mejla dem eller något. Stort tack för sammanställningen, Dick Eriksson. Och tack för att ni har tittat på Riks.